Now give me a beat. Då ska vi se. Vi har Stefan Hjärpe i bana. Ja. Björn, bana 2. Vi klartecken. Har vi klartecken, Stefan? Då släpper vi iväg er. 30 sekunder. Där är tiden igång. Närmast 129,9 medlem. Ni får inte spela 129,9. Då är det risk att reserera. Det är som sagt ändå närmast 129,9 medlem. Vi har 129,0 för Stefan, 128,8 för Björn. Här kan vi se. För T-nöten Björn Bad, vinnare 129,4 mot Stefan, 129,3. Vi väger där, finalrundet. Världsbörjas 139,9. Robin Delevik är vinnare. Då klarar den Björn. Han flyttar chipspåsen dit. Han har det redo. Är du redo? Klartecken? Är du klartecken? Redo? Björn? Perfekt. Vi släpper vägar. Där har ni 30 sekunder på er att göra upp. Din har 117 hektiker i spel. 34,0 för Björn. 22. 20 sekunder kvar. 9 till denna chips. Björn 144,5. Med 54 hertz. 9 kontra 147,7. Det är 10 sekunder kvar. 1,12 tummar mot 2,15 tummare. 147,7. Segrare Team Berlin. 147,7 decibel. Det var lite käkt som sagt. Jag tror Peter att 3000 watt i delen har snackat vid någonstans av 10,000 watt. Stängbyt ska det vara. Den svarade bilen. Inte för bil och halv. Har vi klartecken för Robin? Har vi klartecken för Peter? Perfekt, vi släpper läget. Där är tiden igång. Final, jag spelar Extreme. Robin 142,5 för Peter. Robin är så nära sitt magiska mål, 150,0. Ge Dela lite hjälp och trycker på BNC, vi kommer upp i 150. 5 sekunder kvar. En gång till Dela, 3 sekunder. Ja, det är en tid under. Vinnare Robin Delevik. Steam klar. Jag är klar. Micke är klar. Jag släpper iväg 30 sekunder. Där är tiden igång. Det är väl du då, upp till 40 så. Ja, som sagt, jag ser det inte, men ni får ju... Har vi tummen upp på Dellan? Har vi tummen upp på din? Ja, bra. Jag ska lycka på start. Där är tiden igång. Kör! I'm
till nu då vi sänka. Klartecken Robin. Jag släpper iväg här. Där är tryck. Där är tid igång. Vi noterar 148,1 för Robin Dellevik, 140,9 för din. Och så går vi in i rund 3. Då ska ni ut och slås på 2. Han ger mig. Nej, det var det visst inte. Eller, du är din. Robin. Nej, ska koka lite bil först. Klardäcken. Jag trycker på knappen. Där är det kört. Vi har avklarat Gotlands första best boxing fight. Vi ska bara räkna upp slutresultaten här, så tar vi prisutdelning om en liten stund. Men ni kan plocka mikrofonen och så rullar ni tillbaks. Tredje plats har vi Lill-Micke på 129,5 decibel. Två har vi... Ja, vet hur det är. Stefan Hjärpe! Vinnare, han fick bas här till Best Boxing. Det är Björn Båd, givetvis. Han har åkt. Vi har på till platsen 139. Vi går bakifrån där också på tredje plats. Micke Karlsson, sitt Volvo 850. Andra platsen. Tyvärr, går till mig själv. Och vinst 139,9 Robin Dellevik. 139,9 spikar han in i finalräkan. Vi hoppar över till SPL-klassen. Vi kan bara på street jobb. Vi bara bakifrån där också tredje plats. 141,2 decibel. Lill-Micke. Andra platsen, 143,7 decibel, Björn Båt. Och sen klättrar vi upp ett steg till, 148,0 blev slutresultat för Dean Berlin. En bra chipskål. Vi klättrar upp till klassen SPL Extreme. Där har vi inte så många deltagare. Vi har två stycken där. Bara bakifrån 143,6. Peter Hallin. Sen har vi då Hans Mittberg och Amir på kolla. Marsha Jägare, Robin Dellevik, 149,8 decibel. Vi klättrar upp till DB Enduro. Vi har 7 deltagare, vi var 3 som får pris, vi börjar bakifrån där, slutresultat. Ja, det blir rätt tryck. Men tredje plats, Patrik Linde! Någon som kan ta med den? Micke tar den. Vi hoppar upp till andra plats, då kan du ge dig bort där också. Lill-Micke, andra plats! Och sen får... Nej, han får en chipskål till. Det är Dean Berlin, vinnare i Damon Europe, upp till 4000 watt. Och vi klättrar upp till Damon Europe, över 4000 watt. En deltagare med sjukt resultat. Robin Dellevik, nästa gång får vi se en 150 repa.
Sen har vi det sjukt skummen passboxing. Där har vi duell mellan Delevik och Dean. Vi får ju poäng här då. Dean fick ihop, man räknar upp alltså de här tre rundorna, de resultaten slår vi ihop. Dean fick ihop 403,9 decibel. En applåd för Dean. Och en ännu större för Delevik, han får ihop 438,2 decibel. Och då är det en jättehäftig pokal. Den är egen designer från Visbys Media som har tillverkat i alla fall. Det är Jon Ransson som har gjort den. Vi tackar Visbys Media som har sponsrat det här med materialet. Så, klart för idag. Dagens rökare har vi också. Det måste vara den som satt mest svart rökare i lokalen i alla fall. Det måste ju vara. Jag tycker vi ger den till Peter Alin. Vi har ingen som bränner någonting här idag, så vi måste ju ha någonting annat. Jag bränner 15. Har du gjort det? Ja. Nej, den röker inte. Nej, men den är halvfungerande. Idag går den till Peter. Nej, så ser det ut som sagt. Vi är klara för dagen. Vi syns närmare jul som sagt. Jag vet inte riktigt när nästa tävling blir, men det blir någon gång efter påsk. Det brukar vara så, nu är jag inte ut vintern. Men det syns på Facebook också när det börjar bli dags. Och ryktet går väl också lite så. Men vi tackar för oss. Tack för en bra dag.